Little Jinder drack tequila med Filip och Fredrik i direktsändning. I Så mycket bättre berättar artisten om hatet hon fick efter en omtalade intervjun. Hon säger att hon ensam fick betala ett högt pris för att ha varit spontan och gjort något kul. Bland annat skrev tittare efter hennes medverkan i Breaking News att Little Jinder förtjänade att dö. Något som får deltagaren Magnus Karlsson att bli förbannad och fråga sig varför det är så svårt att vara snäll. Samtidigt säger Little Jinder att hon är van vid hatfulla kommentarer eftersom hon är en kvinna som tar plats. Artistkollegan Jill Jonsson frågar då varifrån hon fått styrkan att inte ta åt sig. Enligt Little Jinder själv har hon byggt upp en mur för att inte låta sig påverkas av hatet.